Ai, ai. Hey. Is it? Good to come to be in. Are you ready to lose? Yeah, I do that. Ah. Hey. Vill du då? Men Anton, det är inte så där man ska använda den där. Nej, man ska inte använda den så. Du är lite för stark för ditt eget bästa. Hej! Du är för stor för den.